4, 3, 2, 1, kör! Men smart. Men aktivt. Det tar lugnt. Oh, håll i, håll i. Det är lugnt. Där har jag åkt av en gång. Höger 4 blir minus. En lucka här då alltså. Sen ser pilen.
90 vänster här då, trångt på innen och yttern. A45 höger igen här. Det går fint. Var inte dugg nära. Ja men för helvete. Ja fan vad. Måste åka i spåren. Ja. Den här. Bra. Skitsnyggt. Höger 3 plus över krön, i vänster 4 minus här, 30. Och höger 5 till vänster 5 minus över sprätt, 40. Och vänster 5 över lyft, 40. Och vänster 4, 30. Och vänster 4 minus till höger 5 över lyft, ny på 2 plus.
Ja, vänster 4. Här. Ja. Höger 5 över lyft nyper 2 plus. Till vänster 2. Plus. Vänster 2 plus här. 30. Höger 3 nyper något. 30. Och höger 5 över krön. 30. Det går fint. Det är bra, det är bra. Här kommer lyftet då. Som är rakt över. Ja, och så har du 90 höger där nere. Långklada ytter. Bra Daniel. Perfekt. På vänster 5 minus över lyft. Vänster 5 minus över lyft har vi här framme. Här. 120 över lite krön. Vänster 5 minus över krön här. 300. Ja. Vänster 5 över krön här. 80. Och höger 5 minus över krön 80. Och höger 4 minus över litet krön. Pass upp 60 öppen höger 1. 60 öppen höger 1 alltså. Här. Höger 1. Höger 1. 40. Hopp. Krön och kort höger 2 minus i vägskäl. Sten inner. 50. Det är bra. På honom va? Och krön 250 alltså. Och vänster 2 plus där framme. 60.